Det är dags att åka till U17-EM i England och Jack Lane, du är en av tre BP-spelare som får representera Sverige i det här mästerskapet. Vad har du för tankar nu innan avresan? Alltså, först är det ju en stor ära att representera Sverige i ett stort mästerskap. Sen det kommer bli jättekul, nya möjligheter, ny sätt att spela. För nu här på Grimsta spelar vi på konstgräs och nu är det bara gräs, det är tuffare, ja, saker att möta. Så. I gruppspelet så väntar ju Norge, Slovenien och Portugal, eller inte England, Portugal. De tre motstånden, vad har du för koll på dem? Alltså Norge och Portugal har vi ju mött förr. Jag tror vi har förlorat två matcher mot Norge, en match mot Portugal och vunnit en match mot Norge, jag tror med 5-2. Sen förlorade vi 3-2 och sen förlorade de i La Manga också. Portugal är stark nation. De har ju de har stort namn bakom sig, de har stora spelare. Vi, Slovenien vet vi inget om. Så. Vad tror du själv om dina möjligheter? I sista kvalspelet så blev det ju mycket speltid, men för Sverige blev det bara ett mål och ändå lyckades man gå vidare som gruppsegrare. Du själv gjorde inget mål i just sista kvalrundan, men vad har du för möjligheter att kanske göra som Viktor Gyökeres gjorde i somras när han vann skytteligen U19-EM? Ja, alltså den här gången, alltså det är bättre fotbollsplaner här, för i Kroatien var det jättedåliga fotbollsplaner. Det är större ytor, jag har mer ytor att springa på, mer ytor mot en roligare, större publik att spela med. Det blir ännu större, det blir ännu roligare. Så ja, jag tror jag ska försöka slå Jagres mål. Du kanske gör du fler mål om det är mer publik på läktarna? Ja, jag hoppas det. Du pushar det. Det är roligare då. Vad tror du om för herrarna som du lämnar? Samtidigt som du sitter på flyget så spelar BP mot Östersund i Allsvenskan. Vad tror du om den matchen som väntar för BP? Jag tror det kommer bli en tuff match. Östersund har haft motgång mot sig den här, alltså det här, alltså allsvenska säsongen. Vi har haft lite, vi har haft också motstånd. Men jag tror det kommer bli en krigarmatch och jag tror slutändan då, jag tror vi vinner. Om vi hoppar tillbaka till EM-tankarna. Du har ju med dig Kristoffer Westerberg och Fredrik Hammar också. Det är två killar du känner ganska bra, va? Ja, jag har spelat med dem, jag tror, sen jag var 12 år. Så vi har alltid gemensamt, vi har alltid varit med. Det har alltid varit vi som har åkt på allt runt, så det är alltid roligt. Hur kul blir det att spela ett mästerskap, ett U17-EM med de här tre? De två? Alltså, jag tror inte man kan spela med så mycket bättre. För Fredrik, mittfältare, jag och han har ju tränat mycket tillsammans. Vi har spelat mycket tillsammans. Han hittar mig, han känner mig. Stoffe har ju tränat mig i målet. Stoffe är ju säker i målet. Fredrik är stark både yttermittfält och mittfält. Så det kommer bli ganska roligt. Vad tror du då? Blir det ett guldat som du kommer hem med? Alltså vi siktar ju mot guldet, men jag siktar mest att ta bara en medalj hem. Tack så mycket.